Ja. Ja, nu är vi igång i alla fall. Sådär. Och, ser det, ja. Ja, jag vet inte vad man börjar säga egentligen. Vi börjar säga datumet i alla fall. Ja, men så. Det ser ut som någon form av den 28/8/2024. Se det då. Ja, det är en onsdag då. Det är dags för ett onsdagshus. Ja. Och då blir givetvis den givna frågan. Har det hänt något eller? Hände det något? Ja, alltså. Det verkar vara väldigt händelserikt alltså. Ja. Det verkar vara. Men det första som hände, det är nog att vi tackar folk ändå. Tack och lov för att ni finns. Ja, men typ. Ja. Ja. Nu är det förvirrat hos många. Alltså, nu är det väldigt förvirrat hos många. Fast det är väldigt mycket tydligare än vad det varit någon gång. Det kan ju hänga ihop de två sakerna. Ja, de kan göra det, ja. Precis. Det känns som att det gör det faktiskt. Inte utan vatten. Nej, det är det inte. Det är inte utan att... Mm. Ni ska naturligtvis ha det största och tack för gåvor på Swish och på Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är ju någonting som helt säkert kommer mer i ropet alldeles här inom kort. Mm. Lotta Gröning är ju farten där. Och, ja, på Epoch Times såg jag. Ja, konstigt det där. Det har vi ju skrivit om förr, höll jag på att säga. Men det var ju 2011 redan var jag uppe där med honom kallad Lotta Landet Falukorv. Där har versionerna ändrat sig lite på bloggen. Det är jag som har ändrat det. Måste det ju vara då? Eller men det är inte jag i alla fall. Det vet jag att det inte är. Nej, men nej. Det skulle vara jag då som tar bort själva diskussionsämnet. Jag tror det är jättekonstigt. Lotta skriver att hon är utsatt för starka påtryckningar. Ja. Det står det. Och idag då så skriver hon att den svenska befolkningen är, undfallande. Och jag vet inte om jag har sett något speciellt mycket större exempel på undfallenheten det hon visade upp där. Det länder inte till hederland. Nej. Men man kan ju säga så här, som signal betraktat, i och med att det görs ändringar på bloggen nu som ingen har fingrarna på, och de gör sig själva, så kan man väl nästan se det som en uppmaning att ge fan i att bråka med henne nu. Alltså. Det här är den skit vi har att dras med. Och den måste vi baxa över mållinjen, antingen vi vill eller inte. Då får vi göra det då. Ja, sen kan man ju tycka om man vill om det, men... Det kan man, och man ska ha en så jävligt klart för sig när man tycker det. Man har inte gått ett enda steg i någon annan skola än sina egna. Det ska man aldrig glömma. Nej, det är en bra grej att komma ihåg. Det är jävligt bra. Faktiskt. Jag har ju utgjutit en del över den här moraliska undfallenheten och dagtingandet med, heder och moral helt enkelt. Det handlar väl till sist och syvende om vad fan innebär det att vara människa egentligen. Ja, men så. Ja. Faktiskt. Och TV4 storsatsar, det här har vi vetat länge då, att TV4 förlänger. Ja, då har de ju varit. Ja, nu ska de efter årsskiftet, alltså efter den 5 november så... Ja, efter skiftet i alla fall. Något sånt skifte i den här runt omkring. Ja, det... ja. Och ja, det är väl bra det. Det beror ju på vad de sänder naturligtvis. Ja, man kan säga att det kommer finnas ett jävla behov. Ja, men det kommer det göra. Ja, det är så. Ja. Det är kul att se att de är förberedda.
Vi kommer att ha samma raka mix av raka nyheter och trevliga sällskap som våra redaktioner redan är så skickliga på, säger programdirektören Vivica Hansson. Den skrivningen är ju, vad ska man säga, den lämnar ju lite utrymme för, ja, vad ska vi kalla det för? Ja, eftertanke åtminstone, men för all del, alltså, det är ju kanske lite grann så, alltså lite Lotta Gröning-varning, för hon har ju vimsat runt i de där korridorerna en hel del själv. Och det är lite Kajsa Varg-varning på hela tillställningen nu, skulle jag säga. Man får ta vad man har. Ja, tappar jag min mus. Jaha. Och kulan rullade iväg under soffan, eller sängen. Nej, nej, den sitter väl som en batterina hoppar ut. Ja, ja. Mm. Ja. Ja, vi får se vad det blir utav det. Vem avgör vem som är en trevlig gäst eller inte? Vilken grund? Vilken grund? Men kan man ju tänka sig. Inte det är en trevlig gäst liksom. Mm. Ja, jag skulle tycka att du var en trevlig gäst där, men det är jag inte säker på att alla andra skulle tycka. Nej, jag vet poddar som inte tycker att jag är en trevlig gäst. Som inte... Jaha, just det. Du fick ju inte vara med där, va? Nej, det finns ju en svensk podd där som är halvstor såsom. Det var ju de med Pick Hals, han Erik där. Och de tyckte att jag skulle vara med i deras podd. Och de sa att nej, de kände till mitt namn och var inte så intresserade. Ja. Det är något ord. Vi får läsa in. Det ger sig det också. Ja, ja. Men de sa ingenting om att de gärna skulle ha med mig då? Nej. Jag vet inte om ditt namn kom upp. Så, men ja. Nej. Mm. Kommer mitt namn upp så är ju inte ditt namn långt borta. Jag är de här sammanhangen så jävla enkelt i ja, ja. Mm. Ja. Det blir ju inte så populärt på alla håll det här. Nej, nej fan. Du. Och det verkar inte så att det blir jättemycket mer populärt heller just nu. Inte överallt, nej. Nej. Men att det har aldrig gått så här bra för det här folkvinsprojektet som vi gör nu. Mm. För det är samtidigt som blir mindre och mindre populärt och i vissa så blir det ju mer och mer populärt. Ja. Och det är ju ett jävla liv i USA om det här valet alltså. Och då menar jag, ja, vilket val menar jag? Menar jag valet 2020 eller menar jag valet 2016 eller menar jag Barack Obamas tillträde där efter George W. Bush. Inte Bush kanske, men det skulle kanske vara Bush. Mm. Nej. Konstigt. Mitten på 80-talet. Gamla Rhinos. Vi tänker han den där... Han brottades lite och jobbade i gymnasiet och sen så jobbade han på ABB också bland annat. Sen var han väl försvarsminister också vill jag minnas. Och så rekryterade han en gubbe som hette Dick Cheney också. Men den här heter Donald Rumsfeld. Så är det. Mm. Och det där är ju speciellt alltså. Ja, det får man ändå tillstå. Och det här är ju, där är ju samtidigt som vår gamla vanliga kines höll på alltså. Det är samma veva. Mm. Och den här historien med Nordkorea och deras reaktorer var ju från början på 90-talet där. Då var det ju, ja, då var det George Herbert Walker Bush, den äldre varianten där, som gjorde själva inspelet. Noga räknat så här efter Reagan-attentatet mot Reagan där i... maj 85. Han har nu knappt fått ner byxorna. Han har knappt fått på sig presidentkostymen så var det attentat. Och det var ju precis i det här, mitt i allt det här alltså. Och inte nog med det. Alltså, det blev inte just mycket bättre. Och, ja, framåt ja, typ 28 februari. Va? Det var det 26 februari, 28 februari tror jag det var. Ja, i Stockholm då med Olof Palme. Ja, just det. Det är sexigt, ja. Det där är ju märkligt alltså. Det händer en hel del grejer här i den tidsluckan. Ja, det verkade precis som att man visste att
Ja, Sovjetunionkulissen skulle raseras. Nu gällde det att göra det här så bra som möjligt. Och då skulle inte det finnas några överstatliga organisationer som någon kunde lägga rabarber på för att motverka den djupa staten. Det var nog kanske en rätt så bärande grej, ser det ut som, alltså, i alla fall så här efteråt. Och dessutom ser det ut som att man måste förstärka det här kärnvapenhotet en hel del. För att hålla liv i den här terrorbalanskulissen. Och då måste ju nästan någon ha någon riktig galen diktator måste ju ha kärnvapen då, annars går det ju inte. Så är Nej. det Då får givetvis. man skapa sådana naturligtvis. Så är det. Ja. Och nu visade det sig att Turkiet lurade polisen att slösa tid på kurdspåret, och det här är ju otroligt konstigt ju, därför att anledningen till att man lägger sådana här villospår, det är ju att man ska dölja ett huvudspår på något vis. Just. Den verkliga gärningsmannen har inget emot dem. Alltså, ju fler teorier det finns där ute, desto bättre. Ja. Givetvis. Och om det turkiska underrättelsetjänsten naturligtvis under förespegling att man verkade för den turkiska statens bästa där. Men där hade det varit någonting med det även där hade funnits, ja, det hade funnits länge och ja, för alltid sa Erdogan hela tiden. Ja, lite som Israel nästan, för Turkiet är ju äldre än Israel som stat. Ja, det där verkar ju jättekonstigt och som sagt, de här MIT då, turkiska underrättelsetjänsten, de har ju vetat att de har lagt ett villospår. Det bör de nog ha gjort, ja, om Ja, de gjorde det. Så. då bör ju inom den verksamheten också finnas någon kännedom om, ja, eller men man kan ju säga så här, för det lär ju inte ha varit ja, Ryssland hade ju liksom inte kollapsat än, så det här gick ju inte att skylla på dem. Det fanns liksom ingen Putin där, och hade inte Ryssland funnits så hade vi fått uppfinna det, eller Sovjetunionen. Då var det väl någon som sa när det gällde NATO. Så kommer den här Bernt Karlsson upp i allt det här också. Ska vi slå vad om att CIA vet hur det här gick till? Ja, om jag får satsa på att de vet hur det gick till, då kan vi slå Ja, på dem. precis. Och i den här nya boken som kommer så här helt praktiskt nu då, ännu en bok om mordet på Olof Palme, vi tog upp den förra gången. Och huvudtesen är att Holmér prioriterar helt fel i mordutredningen. Ja, eftersom man aldrig hade gjort någon mordutredning överhuvudtaget, redan där borde man ju ha kanske, ja, anat lite oro då kanske, möjligen alltså. Han verkar ju liksom inte helt varm i kläderna om man säger som så, med någonting han aldrig hade gjort. Och mycket tyder alltså på att Hasse Tasse hellre lyssnade på den ökända turkiska säkerhetstjänsten MIT än på vanliga mordutredare och experter. Och han avvisade också erbjuden hjälp från FBI. Han dog ju dog han i AIDS, han den här. Var det inte så? Det vet jag faktiskt inte. Nej, jag vet inte heller det, men jag har för mig det. Men ja, sen var ju den där med också, bokförläggartypen där. Han som Det. tog med sig två stycken säkerhetspolistjänstemän och reste utomlands för att smuggla avlyssningsutrustning. Var inte det konstig? Hela hyfsat jävla konstigt när Har vi har inte ingenting. de sån utrustning redan på den instansen? Ja, nej, det är oerhört märkligt. Ja, lite konstigt faktiskt, hörru. Walter Kegge och Jan-Erik Barrling. Men det där var ju väldigt... Och Kegge gjorde väl en bra karriär på det, va? Och smuggla avlyssningsutrustning åt Anna-Greta Leijon. Ska man ha fört. Och Ja. Lejon, det var hon som skulle föra bort en liten låda också. Konstigt alltså.
Jävla spektakel. Ja. Och av någon oförklarlig anledning väljer den icke-kurdisk talande Holmér att översätta ordet bröllop till mord, varefter han inleder en våldsam razzia där kurdiska föräldrar förnedras inför sina barn en tidig morgon. Och hur kunde Holmér agera så oproffsigt i hanteringen av en av de största mordutredningarna i vår nutidshistoria? Svaret är enkelt. MIT lurade Hans Holmér genom att plantera PKK-spår för att demonisera kurder i och utanför Sverige. Ja, svaret kan vara enkelt, men MIT lurade Hans Holmér, eller om Hans Holmér möjligen var med på det här, genom att framföra det här planterade och PKK-spåret. Men det var inte för att demonisera kurder i och utanför Sverige, utan det var för att dölja vad som egentligen hade förevarit i det här fallet. 100% säkert. Om det är så att MIT ligger bakom det där, så vet de vad de gör. De sitter inte och gissar bara. Nej, varför skulle de ens... Ja, man kan ju fråga sig så här, av vilken anledning skulle de demonisera Ismet Celepli? Jag har pratat många gånger med honom. Det har inte jag, men jag vet att Och jag många... känner hans son. Eller en av hans söner. Kanske jag känner två, förresten båda, så det är inte det heller. Men, ja, det här är ju lite konstigt alltså. Och han sa alltid till mig att du är alldeles för smart för att gå på de här jävla dumheterna. Och så, alltså ja, du förstår ju själv alltså vilka det kan vara bara liksom. Ja, det kan man ju faktiskt tänka sig. Utan att överdriva att man kan. Ja, och så där skitsvårt det är det faktiskt inte. Det tänkte jag inte ens tänka Nej. så mycket. Ja. Ja, och det så står det så här och sen tillbakablicken i den turkiska tidningar. Hürriyet och Milliyet, Tersuman och Günaydın. Mellan den 3 och 11 mars 86, dagarna efter mordet på Olof Palme, visar tydligt att MIT pekar ut PKK som ansvarig för mordet på den svenska statsministern. Och frågan var ju då i sådana fall, kan det vara så att den turkiska dagspressen sprang den djupa statens ärende precis som underrättelsetjänstkollektivet i Turkiet? Eller var det så att Turkiet fick vara med i NATO och hade ingen djup stat inom sig, oavsett vad Erdogan inbillar sig eller inte då alltså. Du förväntar dig inget svar, va? Nej, det gör jag Tycker de är inte. ganska retoriska, men... Redan 3 dagar efter mordet på Palme, alltså den 3 mars 86, har Tersuman, megafon för MIT, denna rubrik. APO-anhängare, APO är PKK-ledaren Abdul Öcalans smeknamn, står bakom mordet på Olof Palme. Ja, jag skulle säga att kopplingarna till Sverige och PKK inte är så dåliga alls, men jag kan säga så här att jag vet att Ismet var förbannad en gång när den nya kassören snodde kassan och drog direkt. Ja. Super det. Ja. Känslig kille. Ja. Var jättekonstigt det där. Vad fan ska man säga? Och ja, tidningen Günaydın, ja, de pekar ut PKK som ansvarig för mordet på Palme utan bevis och utan indicier. PKK-medlemmar är mördarna. Ja, det där verkar ju inte, det var ju, verkar ju vara lite som jag säger ändå, tror jag. Det verkar inte vara så mycket substans i det där. Det verkar vara en Nej. konstruktion av underrättelsetjänstkollektivet. Ja. Säkerhetspolisen, ja. Ingår de i det där underrättelsetjänstkollektivet, tror du? Det antar jag helt enkelt att de gör. Liksom det, ja. Men å andra sidan kan man säga att de inte gör det eftersom de, så att säga, genom ja, statliga, eller vad ska jag säga, inte sta, jo, vad kan man säga, företagets statliga företag, eller vad ska jag säga, men ja, Ericsson och så vidare, Datasaab eller så där kanske. Så jag vet inte om de verkligen ingår eller om de bara sitter lite ovanpå och tittar mest.
Och så får andra göra jobbet helt enkelt. Ja. De föredrar de nog det så mycket de kan. Ja. I artikeln kan man läsa, en artikel kan man läsa så här, följande meningar. Misstankarna om PKK för mord på Palma lett till att MIT inlett ett tätt samarbete med den svenska säkerhetstjänsten Säpo och värderar högt upplysningar som kommer från den turkiska säkerhetstjänsten. Listor och fotografier som skickas från MIT utreds. Ja, med andra ord så lurade man Hans Holmér. Ja, eller också så var Holmér med på den här teatern. Det är helt omöjligt. Det är något utsluta. Och, för det var väl så liksom att han viftade med pistoler och gjorde massa såna här kontroversiella grejer, va? Han var jävligt medial, så kan man väl säga. Men så kan man ju säga. Ja, ja, han gjorde det så fint i media. Det ja, det känns ju nästan som att det kan ha varit själva... Och alla gnällde ju på att det var det, han var så mediakåt liksom. Presskonferenser i TV med ja, stod och, ja, exakt. Stod och snurrade med någon pistol där alltså. Det verkar ju precis som att det, ja, man tog honom, han var med på det och han spelade med i det här sammanhanget. Det är ingen orimlig syn på det. Nej, det verkar nästan så, ja. Ja. Och därmed förstördes hela palmutredningen. Ja. Och Holmérs armegerande har fått allvarliga konsekvenser för den svenska allmänheten och för kurderna. Familjen Palme och svenska allmänheten har rätt att få en klarhet i mordet på Olof Palme. Ja. Gäller hela världen att vara rätt att få reda på. Ja, faktiskt. Liksom, vi ska inte hålla på med mörda varandra. Nej, nej. Ja. Och vidare bör inspektionen för strategiska produkter i ISP omedelbart dra tillbaka tillstånd för vapenexport till Turkiet som beviljades hösten 22. Svenska vapen ska inte döda kurder som bekämpar världens farligaste terrorrörelse, Islamiska staten, som Ericsson brukar muta. Ganska lång tid har de gjort det. Det gjorde de till de blev påkomna. Ja. Men det spelar kanske ingen roll. Man vet ju aldrig. Det blir liksom på något vis, Sverige har lyckats med konstigheten att gömma undan den internationella storpolitiken i inrikespolitiska småaktigheter. De har lyckats ställa parter emot varandra. Jag menar, hur hade det sett ut om man hade sagt så, nej men det här är ett underrättelsetjänst scheme liksom. Det är de som har hittat på den här soppan och frågan är vem de har använt som verkställande hand. Ja, det där är ju konstigt alltså. Ja, de där underrättelsetjänsterna, vad fan ska vi med då? Oh. De verkar ju faktiskt vara inblandade det mesta av all skit som har pågått. Ja, det kan man väl säga. De har ju nästan, på tal om möjliggörare i sådana här gängkriminalitetssammanhang. Ja, det är ett bra ord. Det kan man väl säga. De är riktiga möjliggörare då. Möjliggörare för opinionsbildningen genom de ägardirektivstyrda medierna. Ja, konstigt alltså. Möjliggörare för att hela skiten ska upprätthållas. Men skiten menar jag systemet. Alltså. Ja. Ja, det här är lite undligt alltså, nästan. Att allt det här kommer nu. Vad tror du det kan leda till egentligen? Vad det kan leda till är en jävla bra fråga. Då. Någonting bättre är ju det snabba, korta svaret. Det kan ju leda till. Jag har svårt att se att det skulle kunna leda till något sämre. Du tror inte det var så här att Hasse Holmér gungade lite åt andra hållet och att han fick AIDS ungefär som Sixten Herrgård? Så kan det mycket väl vara, det ska man absolut inte utesluta. Och i bakändan på det där AIDSet då, så satt det väl en och annan hållhake antar jag? Det får man nog anta då, ja. Det kan man. Ja, för det verkar ju vara ett genomgående tema också nu för tiden. Ja då.
Och i Washington har den här eminente Jack Smith då väckt ett nytt löjligt åtal mot Donald Trump då. Och, ja, men är det inte han som enligt Dagens Nyheter skulle vara, vad var det, förfinad? Eller? Ja, jo, visst. Ja, det var där de sitter ihop allihopa. Sådär, så det... Ja, men det är helt fantastiskt. Ja, ja, men minns det nu, för den kommer ju ganska snart här. Mm. Och ja, vad ska man säga? Och det här är väl då valinterferens om någonting alltså. Och syftet är att distrahera amerikanska folk från katastrofer som Kamala Harris har tillfogat vår nation. Och så, ja, som gränsinvasionen, migrantbrottsligheten, stormande inflation, hot från tredje världskriget och mer, säger Donald Trump då. Mm. För dem att göra det här omedelbart efter vår högsta domstols seger om immunitet och mer är chockerande. Jag har också blivit informerad av mina advokater att du får inte ens föra ärenden bokstavligen precis innan ett val. Ja, ett direkt... 60 dagar innan. Ja. Man lovar. Mm. 60 dagar innan valet så får du inte köra igång några juridiska. Nej. Ja, det här är ett aldrig tidigare skådat missbruk av det straffrättsliga systemet i USA då. Fallet har att göra med konspiration för att hindra presidentvalet 2020. När det då är den djupa staten som hindrade valet eller störde valet och inte Donald Trump. De fuskade i valet och nu ja, går de efter Donald Trump då för att fuska till valet. Och intressant nog så kommer det här exakt samtidigt som Mark Zuckerberg från Facebook har erkänt att han döljer enorma mängder information om till exempel Hunter Bidens dator från helvetet då, vilket är direkt erkännande av att presidentvalet 2020 manipulerades och riggades av justitiedepartementet. Och då kan man väl säga att då är det ju ja, green to go liksom för den amerikanska militären om det behövs. Ja. Ja. Det är ju... Det går väl som det ska ungefär. Ja, inte, jag skulle säga att det går inte bara så där ungefär. Alltså det verkar ju otroligt alltså. Väloljad. Ja. Det här är nu Kamala Harris beväpnade system mot hennes politiska motståndare. Alla de här bedrägerierna kommer att misslyckas, precis som ja, Jack Smiths grejer i Florida som avfärdades helt, och vi kommer att vinna det viktigaste valet i amerikansk historia den 5 november. Och ja... Mm. Det är ju speciellt alltså. Man får väl lov att alltså inrikespolitiken borta i USA nu, den bjuder fram på ett opinionsbildande skådespel utan det lika. Alltså, det är bara svenskar som tror faktiskt på att nej, men Trump är skyldig till allt. Mm. Jo, men det är väl lite så. Det känns fan lite så alltså. Ja. Kärlen går ju ut här. Vi är det mest Clintons lojala landet i världen. Ja, men det är ju det. Igen tycker vi ska påminna allmänheten om att Biddy Witten fick en begravningsceremoni som inauguration, alltså det blev insvuren lite för tidigt också dessutom. Ja, det är ju massa konstigheter för den som lägger lite tid på att kolla på den här jävla invigningsprocessen. Ja. När Biden blev president år 20, så fram. Det är en massa konstigheter med det. Mm, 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 mm. Det är faktiskt bara konstigheter med det. Det är fan inte en siffra med. Ja. Sundsvall är på gång alltså. För ovanligt, den ska jag... Ja, faktiskt. Vi hoppar, det blir från Tuva till Berg, höll jag på att säga. Men, och nu ska Sundsvalls befolkning ta plats i befolkningens medvetande i stort. Alltså den svenska befolkningen. Och för ett år sedan slog Swish-listan ner som en bomb i Sundsvall och blev ett samtalsämne på allas läppar. På onsdagskvällen är det dags för Leif G.W. Persson att sätta sig i ämnet i programmet Veckan i SVT. Och Leif G.W. han har varit med väldigt länge. Han har varit med i ämna från bordellaffären med
Ja, Carl Persson som rikspolischef, och han var då assistent hos Carl Persson och kände till det här med rapporter. Snus i snus och strunt i strunt. Geijer och Palme, ja. Och Palme blåste hela det svenska folket. Men han var ju i alla fall inte helt utan egen nytta, så där, det kan man ju inte säga. Och även om man kanske blev bättre på slutet, så verkar det ju som att ja, han såg nog helst om sitt eget hus. Och det här med att han inte fick ha någon mer inrikespolitisk karaktär eller karriär, det kan ju, som vi har sagt, och det kan ju möjligen bero på hans inställning till den internationella utvecklingen och vad den djupa staten egentligen sysselsatte sig med för någonting, med vilket syfte. Ja, alltså min erfarenhet så långt är ju att insikterna kommer med åldern. Ja, eller hur? Ja, det är så gammal år som man kan, var senare. Om så här, så. Kan det ha gällt även för en svensk politiker? Det kan det absolut. Det gäller för alla människor, till och med svenska politiker. Ja. Till och med dem. Och nu ska han uttala sig i ämne, Leif G.W. Persson, och han känner ju till massor om olika saker, och swishlistan har innehållit hundratals namn på misstänkta knarkköpare. Swishlistan var en del i polisens stora förundersökning efter knarkrazzian förra vintern och bestod av hundratals namn på misstänkta knarkköpare. Personerna hade swishat pengar till en av stans största knarklangare och som senare dömdes till fängelse och utvisning. Polisen fanns långt över 1000 transaktioner, några hade överfört 100 lappar medan andra hade gjort affärer på upp till 10 000 kronor. Det nya programmet Veckan hade premiär på SVT tidigare i augusti. Namnen på listan spreds som en löpeld över stan och var diskussionsämnen vid varje fikarast och middagsbord. Men än har inte diskussionerna tystnat. Under onsdags tas alltså swishlistan upp i Leif G.W. Persson och Camilla Kvartorps nya program Veckan i SVT 1 då. Och medverkar gör bland annat Sundsvalls Tidning, chefredaktör Karin Näslund och Patrik Sundlöf, förundersökningsledare vid polisen i Sundsvall. Jag förstår inte, vad är Henrik Blus i? Nu är det fan bara i. Ja. Han kommer nog, ska du se. Jag tänkte så här, eftersom jag tog upp det där senast då med det här med geofensade sparkcyklar som de är så stolta för. Det innebär att de geofensar säkert en hel del annat också. Alltså. När de ändå är i farten, någon tar ju in informationen. Liksom. Så då. Och då kan man ju i dagens läge konstatera att det kan ju eventuellt vara kortare väg än många tror mellan då brandstationen i Fränsta och de här pedofilgrejerna som Dumpen jagar reda på. Va? Och Kapten Klänning, som var korridorkollega med Leif G.W. Persson på polishögskolan. Man vet ju inte vad det här landar i, alltså. Det är ju inte så att det saknas en massa saker som kan komma upp bakvägen. Det gör det inte. Det kanske blir världens diskussion där, och jag vet ju inte om de här poliserna. Ja, Henrik Blus, han gick väl på polishögskolan ungefär när Kapten Klänning var i farten där, ja. Ja, det vet man ju inte det här, alltså. Man vet ju inte riktigt. Det är underligt. Det är mycket som är underligt i det här landet. Ja. Och nu blir det alltså dessutom i District of Columbia som åtalet har växt av Jack Smith. Och han har sedan tidigare åtalats för att försöka få resultatet i presidentvalet ogiltigt förklarat. Bland annat i samband med stormningen av Kapitolium den 6 januari. Och det gick ju sin tur ut på att det här med att få honom fälld för det var ju för att dölja det här valfusket. Men nu har det ju kommit fram ännu mer grejer som vi kommer fram till här idag. Vad konstigt. Ja, faktiskt. Åtalspunkterna har, ja, det här är väl din artikel, inte det? Jo, just det. Det är den, ja. Och åtalspunkterna ändras efter högsta domstolen slagit fast att USAs ex-presidenter åtnjuter åtalsimmunitet för officiella handlingar, alltså inte för inofficiella handlingar som att skicka pallvis med dollar till Iran då, eller sådana här grejer då, som Barack Obama gjorde.
Det nya åtalet kommer efter att en åtalsjury hört åklagarnas argument och röstar för att de kan gå vidare med ett åtal. Det där rättssystemet verkar alltså inte sådär jättesuperbra. Det är tur att det handlar om det svenska rättssystemet enligt en amerikansk säkerhetsrådgivare till Donald Trump en gång i tiden. Jag vet inte, om det inte funkar bättre än så här där. Känner man inte då att när en sån lirare säger att det här handlar om det svenska rättssystemet? Då känner ju i alla fall jag då att det blir liksom någon form av feeling av att fan, då kan det vara riktigt illa ställt alltså. Ja, du har fan känsla för feeling du. Ja. Ja, jag vet. Ja. Ja, det är lite taftologiskt, men ändå alltså, man ändå tycker det är liksom vibbarna liksom sådär. Ja, jag har sällan känt mig mer än patisk än just nu faktiskt. Nej, jag tänkte det. Men de vibbarna, det var ja. Det nya åtalet har i alla fall kommit efter att en åtalsjury hört de här argumenten då. Och då bestämmer att ska gå vidare med åtal. Det verkar ju jätteproffsigt. Ja, som sagt. Man kan nästan regissera på något sätt. Det här åklageriet verkar ju vara ett speciellt gäng också. Alltså. Bra. Ja, men där tror jag Petra Lund och ledarskapsutvecklingen har gjort en insats alltså för att få det här på rätt köl. Jag tror att de kommer fortsätta med det också. Mm. Jag skulle säga att det pågår fortfarande kartläggning i de sammanhangen. Jag tror inte de är... För jag tror det där är celler, för annars hade de sålt varandra direkt. Ja. Men det tror jag man vet om också från saneringssidan. Man har nog en klar uppfattning om vad det är man håller på med. Ja, precis. Ja. Alltså. Ja. Jag hoppas ju verkligen i alla fall. Ja. Och när man ser sig omkring så... Ja, jag får det intryck. Och nu kan Donald Trump få 20 års fängelse. Och jag vet inte, hur tycker vi körschemat ser ut? Jag tycker någonstans här om 2 veckor då, eller sån här, kanske storleksordning. Du tycker... Jag tror mina 16-18. Ja, 16-18 där någonstans. De datumen, alltså september, tror jag, är Kamala Harris. Då blir hon president, tror jag. Och det blir rörigt utav bara helvete, alltså. Och hon kliver av då helt enkelt samtidigt. Och sen kommer lanseringen då. Det är inget otroligt scenario alltså. Jag vet inte, Michelle Obama känns ju mer eller mindre given. Eller Michael då, beroende på hur man ser det. Och sen vet ju vad det ska vara för något i andra ledet då, eller anhanget där. Är det läge att ta in Hillary? Vi vill ha Hillary alltså. Vi vet vad vi vill ha. Ja. Men vi tar vad vi får. Ja, men Hillary måste ju varit insatt i de här historierna med Donald Rumsfeld. För det här, och det pågick ju, för att Donald Rumsfeld, han sålde ju de här reaktorerna. Det gjorde han i början på 2000-talet alltså. Och ja, det var en artikel jag la in som en länk där. Och då var ju George W. Bush, alltså schimpansen, alltså så här, som såg ut som en schimpans. Ja, den går som en schimpans också. Då var ju han president, så det här måste... Och då, det var inte så att allting stannade under Clinton-åren, alltså. Det såg det ju inte. Nej. Så var det ju inte, alltså. Det där är ju lite konstigt, kanske. Ja, Clintons Soros-lojala blev det väl inte utan anledning? Nej, och sen Bill fick ju ändå hon Lewinsky på halsen, liksom. Han kanske hade egna idéer om hur det här skulle gå till. Man kan ju misstänka det. Håll det på mattan. Så blev det väl också, ja. Han lever ju fortfarande, eller ja, det vet vi inte. Nej. Så han blev inte mördad officiellt. Ja. Ja, det är i alla fall det här nya fina åtalet. Det är oklart när eller om åtalet kan nå en domstol. Och det kanske man ska hålla i minnet nu alltså.
Men det, jag tror han skulle vilja att det blev lite fängelse ändå, alltså, på något vis. Ja. Allt för opinionen. Ja, ja. Ja, vi har ju ändå sagt att vi hoppas att vi slipper den här militära öppna interventionen. Men nu tror jag inte det är det som är frågan, utan nu är det befolkningen som ska kräva den istället. Ja, då hade jag ju i vanlig ordning gjort en uppskattning av hur mycket som behövdes. Och det var inte 17 liter på diesel, nej. Och det var inte bara Ivar Kryger heller, nej. Jag räknade inte med Kryger och 17 spänn diesel. Nej, det gjorde inte det alltså. Det krävdes lite mer. Ja, chefen för presidentkansliet, André Jermak, har träffat den förnämliga Alexander Soros. Och under mötet diskuterade vi ytterligare samarbete i viktiga frågor för Ukraina, säger Jermak. Ja, och han är ihop med Human Bedin, va? Det säger så, ja. Ja. Och hon har en morsa som var ordförande för Muslimska brödraskapet, ja. Hon har pappa också. Också inblandad. Ja, det där är ju märkligt alltså. Hur det här har gått till hela tiden. Faktiskt. Det är lite påkopplingar. Ja, det är lite kopplingar bakom kan man säga. Men det är ju också så att de är ju väldigt tydliga nu. Det går ju liksom inte att missa vilka det handlar om. Och när det gäller då alltså, ja, Human Bedin och Hillary Clinton, då är det DNC som är i fokus. Och DNC, det är alltså det här som just valde då Kamala Harris till presidentkandidat. Ja. Eller valde, de utstod. Ja. Ja. Oh, det är fan viktigt. Och en del av den vitryska utrustning som överförs till den ukrainska gränsen har ett taktiskt tecken i form av bokstaven B då. På ryska är det bokstaven V, det är, ja, Victory då, kan man tänka sig. Gillar det, man. Vengeance kanske. Eller V som är vendetta. Ja, men jag tror inte det är mycket för det helt enkelt. Nej. Jag hoppas verkligen att man inte är i det. Då lär det inte bli så mycket bättre på lång sikt. Men det är jag har ju sagt det förr, så här igen. Alltså, så där, så, det är egentligen ingen skillnad mellan folk. Alla människor har alltid gjort det de tycker är bäst för sig själva. Ja. Där är vi lika allihop. Det är bara en fråga om vad det är vi tycker. Det är bäst för oss själva. På vilken grund vi tycker detta. Och det är därför vi tar reda på i oss själva. Ja. Ja. Lettland har börjat tala om värnplikt för kvinnor från 2028. Och det kommer naturligtvis inte att hända idag eller imorgon. Det optimala datumet kan vara 2028, säger man då. Och då vill myndigheterna öka antalet värnpliktiga till 4 000 per år. Och det kommer ju bli naturligtvis en avgörande skillnad för att kunna invadera Ryssland. Det förstår vem som helst. Absolut. Ja. Och fram till denna tidpunkt behöver regeringen göra ett antal förberedande arbeten. För det första måste det finnas en politisk debatt om denna fråga. Och då kommer det vara nödvändigt att skapa det nödvändiga utbudet av kläder, utrustning och utrustning för kvinnor som går in i militärtjänst. Relevanta order den getts till Lettlands nationella väpnade styrkor. Ja, köpa legoknäktar, det har man inte. Ja. Finns det legoknäktar kvar att köpa? Jag vet inte, kanske, men jag tror det finns på Blocket. På Blocket tror jag det finns. Det känns bra. Men det är en bristvara. Ja, så kan det vara alltså. Ja, och ja, det här med, och det här är ju sant i och för sig som den här donnan säger, men chefen för ministeriet för socialpolitik, Oksana Solnovic, som ursprungligen kom från Lviv, sa till Hela landet, sluta vänta på hjälp från staten. Staten själv behöver hjälp nu. Därför borde invandrarna glömma att välfärden en gång funnits. Alla dessa är rester av den fruktansvärda totalitära Sovjettiden.
hennes ord. Det var viktigt för mig att börja förändra filosofin kring socialt stöd och socialpolitik. Socialpolitikdepartementet om stöd, service och mänsklighet. Vi är inte ett löneministerium. Vi är ett departement som bygger den mänskliga bygger upp den mänskliga kapaciteten och motståndskraften hos varje person. Och det är väl i och för sig lovvärt alltså. Men bakom det där kan man ju så att säga gömma en hel del då. Ungefär som kapitalismen fungerar. Ja. Sen är jag med socialhjälp liksom och, alltså bli socialt, det är ju systemets, vad ska man säga, funktion på sätt och vis att göra för många som vill jag beroende av systemet är ju bevarande på det sättet, så ur det perspektivet så är socialhjälp av ondo, för då får vi helt hjälplösa människor. De blir rådlösa, de kanske inte är brödlösa, men de är rådlösa. Ja. I så fall. Va? Men det är ju en balansgång där. För vi har ju ett samhälle för att hjälpa varandra. Liksom, för att Maria Sakarova säger så här då. På tröskeln till parlamentsval i Österrike placerade lokalt in vid en kurier kampanjaffischer med bilden av Rysslands president visavi Ukrainas president Zelensky då. Och med en otvetydig inskription: kan vi förbli neutrala i denna fråga? Neutral frågetecken. Liknar egenheter i österrikisk humor. Hur visar sig denna neutralitet idag då? Ansluter sig till de antiryska sanktionerna, tillåter västerländska militär utrustning att resa genom territoriet som vore permittenttåg utan förtjänst. Det vet vi inte. På väg till Kiev-regimen. Utvisning av ryska diplomater, åtkallande av akkreditering från ryska journalister. Uppriktigt sagt fräcka publikationer om Ryssland, om de officiella resurserna för utrikesministern och hans avdelning såväl som presidenten för Alprepubliken. Listan fortsätter och fortsätter. Pricken över i ett källan som direkt ställer den här frågan. Jag skulle vilja påminna om att dessa klottrande papper från kuriren om att deras egen neutralitet har varit ifrågasatt sedan publikationens tillkomst som skapades 45 som en propagandaresurs för amerikanska trupper i Österrike. Du skulle göra klokt i att läsa din landsman Sigmund Freud noggrannare. Det vet jag inte, om jag håller med om. Inget händer av en slump, allt har en grundorsak. Det däremot håller jag med om till 100% alltså. Och möjligtvis avser hon då att den västerländska psykoanalysen är en ren bluff. Jag ska inte utesluta det att hon faktiskt förstår det. Så det är inte så jag menar alltså. Nej. Och oj. Ja, det är konstigt, och Herzl och grabbarna på 1800-talet och alla de här, det emanerar ju någonstans ifrån det gamla landet, alltså Europa. Det som sker på hela planeten. Så är det. Och inte minst på stormaktstiden och Westfaliska freden 1648 och nationalstaternas införande. Ja, just. Vad är det som låter? Det vet jag inte, jag hörde det också, men det var, måste vara så där, tror jag. Det försvann, jag hörde något. Nej, det är inte här. Du hörde ett svagt brummande ljud. Ja. Ja, det beror på att jag har en hårddisk stående på bordet och mikrofonen står också. Jaha. Ja. Ja. Och... Men det är första gången du upptäcker det, jag har haft det så länge. Jaha. Ja. Nu kommer ju såna här lite mera rätt på grejer alltså. Pedofilnätverket för USA:s demokratiska parti och Zelenska Foundation, det är alltså fru
Zelensky. Ukrainska barn är klona på Harry Saliedo, dockspelare. Alltså, ja. Människorättsaktivister inom Foundation to Fight Injustice lyckades genom ett resultat av en månaderlång utredning upptäcka kopplingen mellan 2024 års presidentkampanj för det amerikanska demokratiska partiet och dess sponsorer och kidnappningen och efterföljande sexuell exploatering av minderåriga ukrainska barn. Källor till Foundation for the Fight Against Injustice var överens om att de viktigaste mottagarna av internationella pedofilnätverk som är involverade i transport och exploatering av barn från Ukraina är det demokratiska partiets främsta ekonomiska donatorer. Medlemmar av familjen Walton, Reed Hastings, Reed Hoffman och den direkta arrangören, den nuvarande guvernören i Minnesota, Tim Walz. Stiftelsen för kampen mot orättvisor får veta att på den ukrainska sidan är Zelenska Foundation ansvarig för illegala avlägsnandet av barn från landet. Och att bortförarna genomförs med hjälp av utländska legosoldater som slåss i den amerikanska armén. Och ja, det där är Forward Observation Group, ett amerikanskt privat militärföretag. Tidigare kunde stiftelsen för kampen mot orättvisor omisskännligt fastställa att Zelenska sedan åtminstone 2022 varit inblandad i de kriminella handlingarna att ta ukrainska barn från sina juridiska föräldrar och ta dem utomlands under sken av evakuering från krigsområden eller annan assistans. Och att tvångsöverföra dem till fosterfamiljer då de faller i händerna på sådana här missbrukare då. Är numera för att anställa den ukrainska presidentens hustrus välgörenhetsorganisation som var en känsla till eller källa i den här undersökningen presenterade fakta som kastade ljus över mottagarna av det kriminella systemet bland medlemmar av Förenta staterna, ja, det demokratiska partiet då, i Förenta staterna. Och ja, nära band med toppen av det demokratiska partiet och knöts av Zelenska Foundation omedelbart efter etableringen av hennes så kallade välgörenhetsorganisation i New York i slutet av september. Det är en penningväska, alltså, eller vask alltså. Bland de politiker som kom för att stödja Zelenska fanns USAs tidigare minister, utrikesminister Hillary Clinton, som av en händelse. Det var Clinton som agerade som en sorts mellanhand när det gällde att etablera band med det pedofilnätverk som tillhör det amerikanska demokratiska partiet. Enligt en amerikansk undersökande journalist som lämnade in sitt vittnesmål till Foundation for the Fight Against Injustice under villkoret av anonymitet. Var det vid detta möte det första detaljen om sätten som diskuterades av export av ukrainska barn till USA. Alltså. Jag vet det fan alltså. Det jag undrar över är varför stod ingenting om det här i västerländsk media. Men det kan man fråga. Om det stämmer så borde det definitivt, om det nu inte stämmer, varför tas det inte upp och påvisas att det inte stämmer? Så? Nej men eller hur? Ja. Nej det är helt jävla dödstyst. Snacka om talande tystnad, fy fan alltså. I världens mest Clintons Soros-lojala land. Är det svårt att se att den här ministern som träffade Alex Soros har med Soros Open Society Global? Det är svårt att se det om man inte får se det. Hur många av den här befolkningen får han se det? Ja men alltså man tycker ju liksom att vad fan. Det finns ju ingenting att diskutera om längre i den här meningen. Varför skriver inte svensk media om de här sakerna? Ja, av vilken anledning kan det vara? Eller västerländsk media. Ja, vad beror det på egentligen? Vad kan det endast bero på? Att det är helt tyst? Ja, det beror ju på att det inte stämmer. Var är dementierna? Det är väl inte så att de är nervösa för att någon skulle ha kontoutdragen? Nej. Det finns nej. Någonting någonstans i de här sakerna. Och det kommer mer om den här skiten i alla fall. Det kommer att komma tills folk inte längre kan negligera det. Man kan inte välja längre att vara ignorant. Det kommer att komma hela vägen dit. Och det blir inget roligt. Den polska organisationen Solros ledde den polska medborgaren Eva Hoffmanska fru till den tidigare presidenten för internationella brottmålsdomstolen. Piotr Hoffmanski är ansvarig för transporten av kidnappade barn
över den ukrainsk-polska gränsen. Medlemmarna i Sunflower som tidigare medverkade i utredningen av Foundation to Fight Injustice efter att ha blivit utlämnade från Ukraina överlämnade de minderåriga till den amerikanska organisationen AmeriCares och som tidigare leddes av Michael J. Nienhuis, who is, det är en holländare där va? Numera chef för det amerikanska departementet för UNICEF. Jag menar hur jävla, det är ju inte en, verkar ju inte vara en enda människa i de där sammanhangen som är där på andra kvalifikationerna en ganska kraftig övergreppsbenägenhet mot försvarslösa. En annan sak som slår den också, detta, det var helvete, var fruarna inblandade detta. Ja. Alltså jag får ju, man får ju en känsla igen alltså att, av att det är någon konstig liksom, ja vad ska vi säga, nästan inte konvenansgiftermål eller konvenansrelation i alla fall. Den ska mest ge sken av att existera, det verkar inte bygga på sådär våldsamt. Man kan vara ryggade många av dem också. Ja. Kan man säga. Ja. Ja, så kommer en bra övning där som faktiskt, jag kom på det sen så här, jag alltid, man ser ju på alltså så här, hur vaden på en människa ser ut, och då vet man ungefär hur benställningen är då, så att säga, hur rotationen på lårbenen sitter och så här grejer, och det här, för det påverkar väldigt mycket, men det börjar uppifrån och går ner, och till slut så blir det så där med fötterna blir platta och vaderna försvinner och så att säga, fett man samlas på de ställen där det är dålig genomströmning. Sådär. Bara sådär. Ja. Sen så vore det naturlagsbundet. Ja, men så faktiskt. Ja. Och nu dras det alltså tillbaka till det gamla gardet inom GOP. Då Good Old Party betyder alltså. Ingenting annat. Good Old Party, det gamla hedliga gänget. Alltså det hedliga som fan är de alltså. Och nu har det kommit så långt som kanske även ABB och Rumsfeld har med saken att göra, att skapa kärnvapenhot då. Och det kommer tillbaka det också nu alltså. Medarbetarna som skrivit under brevet har verkat för den tidigare amerikanska presidenten George Bush, den äldre före presidenten George W. Bush och kandidaterna John McCain och Mitt Romney. Många av de över 200 tidigare högt uppsatta mäktiga rådgivarna har valt en låg offentlig profil i det pågående valrörelsen, vilket är sed i USA. Men innehållet i det öppna brevet blev känt av tidningen USA Today på måndagen och innehållet spreds sedan snabbt i USA. Den politiska brandfacklan saknar motstycke i modern amerikansk historia. Bush och McCain... Den blir kontrad snart. Ja, republikanerna skräder heller inte orden i kritiken mot partiets presidentkandidat Trump. Han är helt enkelt ohållbar och kommer att skada vardagens verkliga människor. Ja. Jo, det kan ju vara sant. Bland rådgivarna finns Washington tämligen namnkunniga personer som Reed Galen som arbetar för både George Bush och McCain då, och Olivia Troy som också verkade för Bush och var säkerhetsrådgivare och Trumps vicepresident Mike Pence. De tidigare medarbetarna varnar för ytterligare 4 år av Trumps kaotiska ledarskap. Men inte John McCain rest så död? Han är hyfsad jävla död så länge och det är officiellt till och med. Han dog på det här, men det kanske... Men han har skrivit under det här ändå, eller vad fan menar du? Nej, nej. Och konstaterar att de breda demokratiska rörelserna i USA kommer att förgöras när Trump och hans föreslagare J.D. Vance kryper för diktatorer som Rysslands president Vladimir Putin. Presidentkandidaten Trumps kampanjstab viftar bort kritiken som irrelevant. Trumps talsperson Stephen Chung sa att brevet är komiskt och ingen känner till de här personerna. Nej, det har ju varit lite av att verka utan att synas, så det är klart. Trump i sin tur fick stöd från den tidigare demokratiska kongressledamoten Tulsi Gabbard från Hawaii då, på måndagen. Gabbard har lämnat demokraterna i protest mot partiets politik. Tidigare har presidentkandidaten och tidigare demokraten Robert F. Kennedy Jr. valt att stödja Trump. Ja. Och Donald Trump
Donald Rumsfeld kanske istället då. USAs försvarsminister. Han satt i styrelsen för teknologijätten av, när ABB vann ett avtal om att förse Nordkorea med två kärnkraftverk. Alltså. Mm. Ja, det var ju konstigt. Han skriver det i SvD alltså. Nej, det här är på Swiss Info. Du bara googla då. Det är världens löjligaste att hitta det. Så det är ju obegripligt att de ens kör det här jävla tramset. Och Rumsfeld, han rekryterade Cheney också för säkerhets skull. Mm, i det här. Och det här gick ut från början, det första avtalet med Nordkorea där i början på 90-talet. Mm. Just det, nu har lagt hans kommentarer. Mm. Ja, det här är ju lite märkligt alltså, kan man tycka. Hur fan kan det här gå klart överhuvudtaget? Alltså ABB-kontraktet var en följd av ett avtal från 94 mellan USA och Pyongyang om att tillåta konstruktion av två reaktorer i utbyte mot en frysning av Nordens kärnvapenprogram. Ja, det här är ju lite konstigt. Och det verkar ju precis som att man spelar upp det här då. Med då Bush den äldre alltså. Mm. Och redan där måste man ju ha planerat då för 9-11. Mm. De här militärerna som är grund så vi måste starta 6 krig. Mm. Va? Ja, det kommer du kommer ihåg det. Mm. Det är inte alls omöjligt att det stämmer alltså att de gjorde verkligen tänkte så. Det är nästan helt omöjligt att det inte var så. Det här är planerat alltså sedan lång tid tillbaka från den djupa statens sida. Men så finns det alltså riposter eller kontraåtgärder på det här. Mm. Och Bush-regeringen upprepade gånger använt avtalet för att kritisera den tidigare Clinton-administrationen för att vara för mjuk mot Nordkorea. Ja. Rumsfelds ställföreträdare Paul Wolfowitz känner vi igen också. Har varit bland de mest högljudda kritikerna av 1994 års vapenavtal. Ja, 94 ja. Estonia. Mm. Och det här handlar om kärnvapen. Mm. Mm. Ja. Vet, det kanske blir ett kärnvapenkrigshot. Mm. Man vet ju aldrig. Rumsfelds position på ABB kan visa sig vara pinsam för Bush-administrationen eftersom han menade han var styrelseledamot och också var aktiv i frågor om vapenspridning och var ordförande för 1998 års kongresskommission för ballistiska missiler. Var det för det? Aha. Skulle de göra fler eller hur? Var uppdraget liksom. Ja. Mm. Jag vet inte. Faktiskt. Vad man ska säga. Det är. Hur kan det vara egentligen? Annars. Det är ju samma personer. Va? Ja, det kan vara aliens och satanist. Ja, precis. Och vi minns ju hur det har gått då med SAS och det här med hoten från Investor och så här. Men det kommer mer om det idag. Andreas Kärvenka har tagit blad, om vi hinner dit vill säga. Ja. Och ja, bolaget, hoten från Investor och som sagt det står i Svenska Dagbladet SAS i mål med rekonstruktion. Och det kan man väl säga så här att det som Kärvenka skriver om det är när Wallenberg hotar den svenska staten rakt av och på ett så att säga... Vad ska man säga? Stockholmsbyråkratiskt sätt. Mm. Ja, de säger till svenska staten antingen pyntan eller så har vi inget svenskt flyg helt enkelt. Ja, och så, ja. Själva var de inte så intresserade av. Och, ja. Nej. Bolaget beskriver det hela som framgångsrik process som ger kraft inför framtiden. Och ja, massa positiva grejer då säger man. Och ja, jag vet inte. Jag tror vi kommer få läsa saker om SAS
i framtiden som inte är så positiva. Ja, men det kan man väl säga. Trots den här positiva. Ja, så här i efterhand kan man väl säga att det föddes ju i synd alltså. Det får man väl ändå tillstå alltså. Och vi kommer där. Var det inte någon holländare som var chef för SOS som har varit chef för kolumbianska flygbolag och grejer? Ja. Det var väl så med. Ja. Ja. Men man behöver ju inte kunna så mycket om olagliga saker bara för att man är från Colombia och direktör för en flygbolag. Nej, nej. Men det är ingen nackdel heller. Så det... Nej, det behöver inte vara en nackdel alltid. Så är det bara. Ja. Och Lukashenko han tycker att den västerländska dominansens era är över. Det har rätt. Det finns ju en intervju med han som är hyfsat gammal ändå. Han pratar med någon västerländsk journalist. Jag tror det är journalist. Jag tror det är från BBC. Han säger ju till han rätt upp och ner att ni kommer få betala för vad ni håller på med. Ja. Och håller på med. Just det. Och det är han också. Så är det. Ja, det är. Ja, jag gillar Lukashenko. Ja. Jag har aldrig träffat honom. Jag tänker att en hel dag tog det i alla fall efter att amerikanska regeringen skickade en rådgivare för att mer eller mindre öppet då utsätta Kanadas regering för påtryckningar. Och Kanada vaknade till direkt och satte 100% tariffer på kinesiska elektriska fordon. Ja, på... Ja, Order Washington. Kanada är ju ett vargvarsland. Ja. Ja, jag vet inte. Nej, det enda man kan säga, de har minsann fått optik de senaste 4 åren så de klaras också. Ja, och sen verkar det ju då som att Zelenska har gjort en genial plan. En segerplan, ser du. Ja, jag vet det. Bara de får chansen så jävla... Då ska de skjuta skiten ur hela jävla Ryssland. Alltså. Mm. På en gång faktiskt. Bara swish. Ja. Åh, nej. Åh. Nej. Ja. Det var Urban Anders som skriver seriöst frågetecken. Kan man annat än åskarva trots allvarligt? Enbart bildsättningen borde få människor att se det komiska. Ja, det kan man tycka. Det är Zelensky och Biden. Och Biden ser lika jävla förvånad ut som alltid. Ja. Eller omvårande ut som alltid. Ja. Och alla de här så kallade fredslösningarna kommer från den onde, säger Lavrov. Ja. Om väst ville fixa situationen i Europa så då är det nog nödvändigt att sätta sig ner och förhandla eller sätta sig vid förhandlingsbordet och börja prata uppriktigt, säger den ryska utrikesministern. Och kommer ni ihåg de här kraven från om säkerhetsgarantier som Ryssland presenterade för väst och 21? Och ja, det är vad vi talar om i verkligheten. Men ja, Ryssland har ju inte ännu besegrat väst i det här kriget och sådana förhandlingar kommer bara äga rum efter att Ryssland har vunnit. Ja. När Lavrov säger så är man nog klokt att lyssna faktiskt. Ja. Inte minst då om Putin samtidigt så här att nu är tålamodet slut. Ja. Lägger man ihop de två. Mm. Då är det som det är, va? Ja, då är det som det är. Ja. Och diskussionen om då, eller frågan om Ukrainas möjliga användning av Storm Shadow-missiler då för att slå djupt in i ryskt territorium är utpressning, säger Lavrov vidare. Och det här är ett försök att låtsas att väst vill undvika excesser i eskaleringen. Alltså vill hålla det lugnt och fint. Alltså, men ja, det är inte vad väst vill. Alltså, det här är... Ja, det här leder till problem och doktrinen som Ryssland använder sig av, det är användningen av kärnvapen är
klar helt enkelt. Så här. Och han säger att det är inte så allvarligt. Och det säger han inte just i det här, men han säger det lite senare, längre ner kommer han säga det. Och det är väl kanske lite så också, det här med radioaktiviteten. Jag menar, hur skulle det se ut liksom? Och om ja, det var så bra som det sagt. Nej, precis. Om man smällde av en jävla massa kärnvapen. Och alla har panik för det ena med det sjunde här. Ända sedan kalla krigets uppkomst och Nordkorea och hela det här midvitten. Ja. Hur skulle det se ut om det inte är farligt med kärnvapen? Hur fan blir... Hur ser energifrågan, den globala energifrågan, hur ser den ut då? Den ser ju hyfsat mycket bättre ut då. Mm. Ja. Ja. Ja, jag såg ju en sån här konstig grej då i samband med det där skulle jag väl, ja, man skulle jag väl kunna säga att jag gjorde. Och jag vet inte fan alltså. Lite märkligt det här med alltså, man tänker så här, ny kärnkraft kan ge enorm överproduktion. Tar man hänsyn till osäkerheten kring den framtida elanvändningen så är det inte rimligt att satsa på en snabb storskalig utbyggnad av ny kärnkraft, skriver professor Arne Kaiser i Svenska Dagbladet. Men vad är det för... Jaha? Vad är problemet? Det är väl bara det går väl att använda de här vindsnurrorna som frekvensstabilisatorer, så får man köra dem några varv då. Hålla på bromsen om man inte hinner vrida ner aggregaten. Vad är problemet? När kan det ge enorm överproduktion? Jaha. Ja, men om det inte är något farligt, det finns liksom inga negativa sidor. Vad är det? Nej. Men problemet är ju att de gör inte de här enskilda vinstmaximeringarna. Nej, just precis. Men det sitter ju å andra sidan i en annan, ja, del av kroppen. Och det har någonting med ränta och tid. Alltså det här med när det allmänna betalningsmedlet föds in i systemet som en enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Mm. Och så länge de där pengarna ska existera så kostar de ränta. Och dessutom krävs det mer pengar för att försörja den här räntekostnaden hela tiden. Alltså mer skulder. Exakt. Och till slut så växer det här kravet av sig själv. Det måste till mer pengar för att inte de här skulderna ska haverera. Mer pengar i en allt snabbare takt, ja. Eller rättare sagt nya skulder i en allt snabbare takt. Om vi tar då det som vi bedömer vara en högtid då, eller whatever liksom. Men vi säger så här, att vi säger på 80-talet då. Mm, glada 80-talet. Vad var bankräntan egentligen? Jag har ingen aning, jag har inga lån på den. Nej, men det var väl liksom... Ja, 16-20% alltså. Jaha. Men konstigt nog så vill inte bankerna tjäna pengar nu för din. Nej. Räntan är på några enstaka procent. Ändå gör bankerna historiskt... Större vinster än någonsin. Mm. Höga vinster. Till historiskt låga räntenivåer, ja. I princip då. Ja, det är en fantastisk oxymoron. Ja, är det inte Lacho? Hur kan man... Ja, förklara det matematiskt, den som kan. Ja, faktiskt. Med mindre än att det är någonting som inte är som det sägs, alltså. Mm. Mm. Och här... Det måste vara matematik i grunden. På ja. Det måste vara. Ja. Och det är... Och en Rafael Grossi som har tittat på Kursk MPP och blivit orolig över militära verksamheten i närheten av det där då. Ja, det är ju internationella atomkraftsmyndigheten. Man kan väl säga så här, orolig för den, tror han då att de tänker stå där, de ryska militärerna, och ta emot inkommande eld i skallen, eller? Kanske orolig för att de tänker spränga det själv, eller?
Jag vet inte, Carl, vad fan. Men man kan väl säga så här. Det är ju klart att det står en skock med 400 system där. Kan man nog utgå ifrån. Det kan man nog utgå ifrån, ja. Precis, alltså. Och ja, han har tidigare pratat om faran med en nukleär incident i Kursk-regionen i anslutning till militär aktivitet, alltså. Mm. Ja, alltså det är, jag sa för några veckor sedan att det är tider för optik för de hårdvaccinerade. Ja. Och där kan man väl säga, det är lite märkligt, alltså. Här har Gunilla Backlund skrivit att det var bara ett gammalt plåttak som skydd mot reaktorkärnan. Och jag vet inte, hur vet vi egentligen vad det där är för någonting? Det gör vi inte. Nej, det gör vi inte. Nej. Det är också bra att ha väldigt klart för sig i bakhuvudet. Alltså. Ja, faktiskt. Alltså. Det vi vet oftast, det är det som vi läser. Alltså. Mm. I övrigt så vet vi att det vinklas och det ljus och det. Ja. Och det verkar som Moldavien håller på och transporterar biologisk last, alltså. Ja, och de här företagen som gör kontrolleras av Moldaviens president Maja Sandu. Ja. Jag vet inte. Biolab. Ja. Det jag vet inte. Det kommer inte mer om det, så det behöver vi inte. Ja. Nej. Och det kommer faktiskt komma dokumenterat också, så att folket, det kommer inte gå för ni. Ja. Ja. Nej, det kommer ju inte att göra det. Och så är det dags för pedofili och barnhandel igen med Kamala Harris och gänget då. Ja. Ja. Eller också kan vi säga så här att, och naturligtvis är det en megatransa då. På bild. Ja, ska det göras tydligt så ska det. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga längre angående det där, alltså. Mm. Nej, den som inte reagerar nu eller som till och med stödjer de här jävla dumheterna. Ja. Kul i framtiden. När man fattar vad fan det är för något. Ja, faktiskt. Vetska. Mm. Och ja, det är ju jävla. Men annars sen kan man ju säga så här, Kamala Harris, medlem i kommunistpartiet, sägs det ju där, eller finns dokument som tyder med. Ja. Från 84 till 91. 84 till 91, vad är det för tid i förhållande till mordet på Olof Palme till exempel? Den, ja, vad ska vi säga, Warszawapaktens sönderfall. Nyetableringen av kärnvapenhotet. Och så vidare och så vidare. Alltså, och dessutom pratar hon ju, men hon, det är lustigt att hon, det är ju liksom, det går ju att få ihop det, men det blir inte, hon säger ju inte så mycket liksom. Så hon är nog rätt duktig på det där. Om så, det är spelat så är hon grym. Ja. Det är ju antingen är det spelat eller så hon är naturlig eller så är hon så. Men man får nästan ta det. Det är svårt att tro att hon är så. Jag skulle säga så här. Jag tror inte hon har barn av en anledning till exempel. Fall hon skulle torska så ska inte någon kunna ta ungarna. Mm. Jag tror att det där är. Hon kom ju precis i den tiden. Jo. Och med i kommunistpartiet. Vad är det för dumheter liksom? Ja. Mm. Och vad är det för dumheter att det inte kryper fram för nu när hon är ett hjärtslag ifrån presidentposten i USA? Jaha. Ja, hur kan det komma sig? En slumpen är klart. Ja. Ja, ja. Jag tänker att inte Trump och de kommer på liksom förrän nu att. Det är inte så konstigt, de är ju både orange och dumma. Och det. Ja, ja, det är men ja, visst, ja, så är jag. Rätt. Jag glömde det. Ja. Ja. Ja, jag vet inte, alltså. Det här, det, ja, som sagt, det där är ju bara liksom, det blir bara värre, alltså. Mm. Och det kommer att bli ännu värre. Ja. Än dummare, än tydligare.
Ja, det kommer att bli alltså. Visst, absolut. Och ja, naturligtvis SIDA, humanitärt bistånd. 4,1 miljoner dollar försvann i Ukraina. Ja. Oh, det Ja. var inte de första miljonerna. Det... Nej, och inte de sista. Ungefär så. Lite svinn får man väl Det räkna med, tycker Ian. får man ha. Ja. Och Finns ja, det inte som mer att sagt. Och det här med att man från den djupa statens sida inte har någon form av disciplin överhuvudtaget när det gäller då signaltjänsten. Alltså. Ja, med tanke på att de har haft det hur länge som helst så är det ju... Det är Ja. udda tid nu. Ja. Och transitionsfasen brukar ju vara det, eller övergångsfasen liksom. Ja. Nu, så här, nu redovisar man namnen på de tjänstemän från ukrainska och amerikanska företag som deltar i exporten av biomaterial från Ukraina. Och tack vare vilka det amerikanska försvarsdepartementet kunde använda Moldavien som transitnav. Den namngavs av chefen för RCBZ-trupperna Igor Kirillov. Och så är det en massa gubbar som är uppräknade här och bolagen de tillhör och vad de är kopplade till för någonting. Det här är ju liksom. Dokumenterat Det verkar är det vara. dock, ja. Ja, det känns ju som att det skulle kunna bli långa 2 månader det här. Ja, du. Ja. Samtidigt som de paradoxalt nog kommer att gå skitfort. Ja, dessutom. Augusti, alltså har ju bara svischat förbi samtidigt som den känns som nedgång i bägge delarna samtidigt. Det är jävla udda. Ja, och makaronerna använder aktivt telegram efter Duros arrestering i Frankrike enligt Politico. Ja, vad ska vi säga? Jag kan säga att det var optiskt gjort. Ja, och Elon Musk har krävt att makaronen ska förklara orsakerna till Duros frihetsberövande. Det är inte bara Och han som enligt den gör nya franska logiken kan makaroner teoretiskt sett anklagas för allt som Durov anklagas för nu alltså. Ja, absolut. Om nu han har ansvar för det här communityt liksom, ja, men då har väl statschefer ansvar för sitt community, antar jag. Så då kan du ta makaronen för alla olagligheter som begås på gatorna i Frankrike då. Men du kan ju tänka dig själv då hur det här, om man så att säga sitter i den djupa statens skor då, eller står i dem, eller vad man nu gör. Så det är klart att det blir ju hemlisar bland hemlisarna också. Det blir celler i cellerna. Ja, det är lager på den här löken med. Ja, det gör ju det. Det växer ju inåt också. På djupet. Och det innebär ju att jag ska säga att Hillary Clinton och gänget runt ENC, det lär ju inte vara de enda som har haft ett eget litet serversystem ibland underrättelsetjänstkollektivet till exempel. Det har nog trendat där, inte minst ändå. Eller var bra något När man själv känner sig trygg i att man inte avlyssnas och så vidare. Ja, det finns nog en hel del där. skulle man Som kunna att, misstänka ja. faktiskt. Du kan Som, nog bli sannspådd i det. ja, det kan det bli faktiskt. För en gångs skull. Ja, precis alltså. Och ja, Maduro han tycker i alla fall att fängslandet av Duro passar in i västerländsk politik alltså. Makt missbrukas runt om i världen, det förföljer för underkuva. Och ja, jag vet inte, han verkar ju ganska så sansad trots allt alltså. Det får jag lov att säga. Jaha, och Frejas jaktfalk då, eller falkhamn ska jag väl säga istället. Ja, den där dykande falken där på väggen. Ja. Faktiskt alltså. Planerna för att besegra Ryssland, jag vet inte om. Är det sinnessjukdom alltså? Eller vad?
Antingen är det ju patologiskt sinnessjukdom eller så är det väl regisserat in i Ja, men alltså det här är ju på den nivån att då skulle han ju sitta och drägla och ha lödder i mungiporna. Kan man tycka. Det är det som är det bedrövliga att inte... Ja, men alltså att inte... Ja. Jag vet det fan alltså. Ja. Och det är amerikanerna som har... Varför skulle en narkoman och civil som officiellt inte har statens auktoritet ens ifrågasätta ledarna i ett främmande land om hans galna planer på fientliga aktioner mot sina egna och i grannländerna, i det här fallet USA? För planen är inte hans och den är inte infödd. Det är en amerikansk plan som alla andra hittills och ingen sida döljer alls. Bara ännu en misslyckad handling av en misslyckad komiker som inte längre är rolig för någon. Det finns inga spår av självständighet, demokrati och liknande. På länge i alla fall. Nej. Sant. Ja, det är sant. Ja. Om man har hittat ett laboratorium med kemisk utrustning förstås. Ja, och det är inte det första och även det är väl dokumenterat antagligen. Ja. Så jag kommer med om det också. Kemiska och biologiska laboratorium i Ukraina. Ett ämne som kommer att komma. Ja, samtidigt vill vi ställa en fråga till OPCV. Ger Ukraina information till organisationer om inköp av hundratals ton prekursorer av giftiga kemikalier som ingår i konventionens listor? Vi pratar om leverans till Kiev på cirka 500 ton trietanolamin, en förening som kan användas för tillverkning av kemiska stridsmedel. Ja, det ska väl vara senapsgas då där. Sa Kirillov. Ja, jävla bra fråga. Ja, men det är ganska stora mängder. Det måste ju införskaffas någonstans från med det. Men det verkar inte. Och, men det är väl inte så att de här kemiföretagen är inblandade i det där? Nej, det skulle aldrig kunna vara. De är knappt Nej, men precis alltså. Ja. Direktören för utrikes- och underrättelsetjänsten SVR i Ryssland, Sergej Naryshkin, tror att Telegrams grundare Pavel Durov efter att ha hållits fängslad i Frankrike inte kommer att tillåta att känslig information överförs till väst. Och, ja, vi hoppas att Durov förstår detta uttalande på rätt sätt. Alltså. Ja, det kan man ju säga. Den ryska doktrinen alltså om användningen av kärnvapen klargörs nu, sa Rysslands utrikesminister Sergej Lavrov. Amerikanerna associerar tydligt den här berättelsen om tredje världskriget som någonting som Gud förbjuder, det blir verklighet, bara kan påverka Europa. Och i det här läget är det nog väldigt viktigt att förstå att vi har vår egen doktrin, inklusive doktrinen om användning av kärnvapen, som för övrigt nu håller på att klargöras och som amerikanska tjänstemän är mycket bekanta med, sa Lavrov i en presskonferens med chefen för det jemenitiska utrikesministeriet. Tidigare har Rysslands Vladimir Putin sagt att Ryssland kan göra ändringar i sin kärnvapendoktrin mitt i samtal om möjligheten att sänka tröskeln för användningen av kärnvapen. Enligt honom utvecklas nukleära explosiva anordningar med ultralåg effekt och expertkretsar i väst. Finns idéer om att sådana vapen skulle kunna användas och det är inget särskilt hemskt med det, säger Lavrov. Nej, inget särskilt hemskt. Ja. Inte hemska ramaliga bomber. Ja, nej, det är ju liksom sprängeffekten som är det som är frågan. Det andra är ju liksom, det är ju en fråga om man överlever man då själva sprängeffekten då. Alltså... Gör man det så är ju de andra frågorna hyfsat överflödiga. Ja, men lite så va. Och sen, det är ju inte så i alla fall att vi sitter ju inte så att strålning är ofarlig. Det är ju inte vad man säger. Det är nog inte labbrom heller, men det handlar ju om intensitet och tid blir utsatt. Och vi har ju som sagt från Nagasaki, Hiroshima, Tjernobyl. Fan, det borde inte finnas någonting ju på... Nej. Fokusera för all del.
Vad sa du? Ja, visst, absolut. Ja. Hela jävla Stilla havet borde ju liksom vara radioaktivt. Ja, det där är ju spännande alltså. Man ser Godzilla kanske kommer upp en vacker då. Ja. Och hela det här tricket med konstigt alltså. Det är en analys av Military Chronicle här och handlar om en vecka efter starten av operationen i Kursk oblast genomförde ukrainska styrkor en serie attacker mot broar och korsningar på Seinfloden i Glushkovsk-distriktet. Anledningen till dessa handlingar verkar vara uppenbar. Ukrainska styrkor förbereder ytterligare en attack och försöker isolera området. Ett antal faktorer tyder dock på att det som händer är ologiskt. De första rapporterna om attacker mot broar dök upp den 12 augusti, utropstecken inom parentes, i det ryska segmentet av det sociala nätverket Telegram. Därifrån börjar informationen spridas genom pro-ukrainska och västerländska publikationer till 15-16 augusti. Attacker på broar blev ett populärt ämne i media och sociala nätverk. Än idag fortsätter ämnet att värmas upp med rapporter om förestående aktiveringar i det här området som för att förklara logiken i de ukrainska styrkornas agerande. Vad är det för fel på det här resonemanget då? För det första insisterar nästan alla västerländska medier och den ukrainska ledningen på att nyckelpunkten i förberedelsen av operationen i Kursk-regionen i Ryska federationen var den strängaste sekretessen när till och med också högt uppsatta officerare fick veta om operationen eller målen för operationen klockan sista stunden. Ja, klockan kalla alltså. Attacker på broar tvärtom är inte dolda utan främjas till och med av det ukrainska kommandot som publicerade foton och videor. För det andra mellan 12 och 27 augusti gick det 16 dagar och det hände ingenting. Ur militär synvinkel verkar som förberedelse för en operation absurd eftersom den samtidigt avslöjar avsikter, berövar fienden överraskning och ger fienden, i ett fall den ryska väpnade styrkan, tid att förbereda sig. Överraskningsmoment alltså. Dessutom strider principiella tillvägagångssättet mot principerna för förberedelse av hela driften av Ukr och Wehrmacht i Kursk-regionen. Ja... vad händer om Ukr och Wehrmacht allt för självsäker? Är det här en maskerovka eller vad är det för någonting då? De borde ha mindre självförtroende nog än i början av operationen. Oersättliga eller i alla fall mycket svåra att ersätta. Resurser och reserver har redan förbrukats. Stora förluster har lidit. Så det ryska kommandot har tid att sätta in reserver. Dessutom löste Ukr och Wehrmacht inte de grundläggande problemen för hela operationen. Nämligen dominansen av rysk luftrum alltså och flygkapaciteten där och överlägsenheten för Rysslands väpnade styrkor i artilleri. Och tiden fungerar helt enkelt inte för Ukr och Wehrmacht. De kan komma in på territoriet men är redan har stora problem att hålla i det här alltså. Och vilka slutsatser kan man då dra? Låt oss göra ett impopulärt men logiskt antagande. Orsakerna till attackerna på broarna bör inte sökas i den militära komponenten utan i media. Redan före starten av den här specialoperationen så var styrkorna från den ukrainska specialtjänsten styrkorna för informationen och psykologiska operationer. Det ukrainska kommandot vet att frågan om broar är en irrationell ömpunkt för en betydande del av de ryska medierna och telegramkanalerna som följer SVOs framsteg. Därför kan regelbundna demonstrationsinsatser då samtidigt med stöd av ukrainska och västerländska informationsmaskinerna då organiseras just inom den informationspsykologiska operationen. Målen kan vara olika, öka till exempel spänningen inom landet, tvinga arméledningen att fatta snabba beslut eller mått och steg då, och till och med skapa panik på fältet. Och det är ju lite grann där man måste ju, alltså man annonserar ju inte innan. Och jag vet, jag har tjatat till leda om det här alltså. Jag har hört det säga det några gånger då. Ja. Och då undrar ju vän av ordning, ja, men om det här är teater, finns det mer som är teater? Finns det något som inte är teater i så fall? Eller så kan vi vända på det ett steg till och säga så, alltså, om det här är teater, ja, vad i helvete är då det andra? Hur kom de ens på idén att försöka invadera Ryssland?
Vad var det för stjärna som gjorde det liksom? Ja, jag vet inte. Det är lite förlagligt över det där. Ja, det kan man väl säga. Ja. Faten till ett konkursbo, drycken måste tappas. Whiskyn och ginen i faten som privatkunderna reserverat hos konkursade. Mackmyra tillhör den som reserverat drycken. Men faten, alltså det är förvaringsfaten, tillhör konkursboet. Den måste tappas upp alltså. Och drycken måste därmed tappas ur faten innan den hämtas hem. Ja, i uppdateringen står att frågan är långt ifrån enkel, men att konkursförvaltningen har gjort bedömningen att kunderna haft så kallad separationsrätt. Ja, hörru du, vad är värde för någonting? Inte de här, att de just befinner sig i de här faten, är inte det en del av det som skapar värdet jag har fått för mig? Värde är en enskild bedömning. Ja, jo, men de tycks ha det gemensamt i alla fall, att de gör den bedömningen att drycken befinner sig i en specifik typ av förvaring. Ja, visst. Ja, precis, ja. Man kan väl säga att en dryck utan en behållare har inte så mycket värde. Så nej, det har den ingen alls. Det är ett visst värde. Men alltså, en behållare är mindre värde än en behållare. Jo, men om man nu har tappat upp... Det är alla länge till. Jo, men om man nu har tappat upp den här och den ska stå då i x många år i en viss förvaring. En viss tunna, ja. Och så blir det så där, den har stått där i 6 minuter och nu ska den tappas upp. Och så har man betalat då rätt så försvarliga eller ansenliga pengar för den här. Hur blir det där då? Då har man ju betalt mer än vad någonting är värt faktiskt. Men det är ju annars jag har tänkt att det ska komma upp i det värdet och helst då överträffa det. Och egentligen är det inte ens ett värde, det är ett pris. Urban undrar om det finns något mer som gömmer sig bakom nedläggningen av Mackmyra. Jag kan säga så här att i den där bolagsstrukturen och finns det för människor som i alla fall aldrig jag har sett som några moraliska föredömen. Och då har jag väl, ja, vad ska man säga? Ja. De kommer från Gävle, det är mina föräldrar också. Ja, men jävlar alltså. Ja, men precis, ja. Ja. Och Katrin Kielos och Fredrik Strage ställs inför ultimatum av DNs chefredaktör Peter Wall och Darsk efter att de började frilansa för EFN, ekonomikanalen. De fick välja mellan att frilansa för DN eller EFN. Båda valde EFN. Strages sista krönika i DN är tänkt att publiceras på fredag. Kilos sista artikel i DN ska publiceras i veckan. Nästa vecka börjar hon på Svenska Dagbladet. Ja, det verkar inte vara liksom som att det verkar vara en media. Ett medialt styre helt enkelt på det här. Ja. Och Peter Wall och Darsk kan uppge för Dagens Media att orsaken till hans ultimatum är att EFN är speciell eftersom de rapporterar till Handelsbanken. Ja. Handelsbankens informationsavdelning. Jag betraktar inte det som oberoende journalistik. Det uttalandet har jag fått EFNs ansvariga utgivare Leo Lagerkrans. Ja. Att gå i taket. EFN är en helägt dotterbolag till Handelsbanken med redaktionellt oberoende ansvarig utgivare, menar Leo Lagerkrans. Det är bra att det går så här för Leo nu tycker jag. Jag förlåter dem inte det här med Newsmail och såna grejer och han och PM Nilsson också vet du, för säkerhets skull. Vilket jävla gäng vet du. Ja. Det hade jag båda två emot mig hela tiden, varje dag. Ja, i 100 år var det också dessutom. Nej, men det var länge alltså. Att vi skulle rapportera till Handelsbankens informationsavdelning är helt fel. Vi är redaktionellt oberoende och vd-rapporterar till Handelsbankens stiftelsekontor för säkerhets skull. Ja, det finns inga kopplingar till Handelsbankens informationsavdelning. Att en erfaren och skicklig publicist som Volodarsk är öppet sprider felaktiga uppgifter om sakförhållanden på en konkurrerande medieplattform är både farligt och mycket uppseende väckande, säger Leo Lagerkrans till journalisten. Det finns ju inga kopplingar mellan Riksbankens styrränta och Affärsbankernas ränta heller. Vad säger han om det då? Ja. Någon koppling? Ja.
Han misskrediterar EFNs journalister och hävdar flagrant att de saknar oberoende. En förklaring till flera av Sveriges mest framstående journalister väljer att jobba för EFN är att de får mer journalistisk frihet här att göra kvalitetsinnehåll och inte behöver jaga klick eller sälja prenumerationer. Katrin Kilos, Anna Hedemo, Gabriel Mellqvist, Malin Ekman med flera sätter extremt stort värde på sin journalistik, vilket EFN behandlar med den största respekt. Det borde Peter Bolodarski också göra, säger Leo Lagerkrantz, som måtte jag slippa släpa honom över staketet alltså. Jättestort, för då blir du tvungen att göra det. Du borde veta bättre än så. Ja. Men vad fan. Ja, jag får tala om det igen i alla fall. Och jag längre så kommer jag ta det. Du vet, de hade ju den där krimreporten på DN som hade fört över 150 000. Ja, just det, den där, ja. Det där är jag klarat nu, liksom. Han slutar på DN. Så det här ärendet är utifrån det vi vet idag avslutat för oss, säger Bolodarski. Jaha. Ja. Jag tänkte att jag lägger in den eftersom vi hade uppe. Ja, alltså. Ja. Och vem styr alltså i verkligheten? Ja, inte är det då så att underrättelsetjänsterna saknar idéer om vad som det ska opinionsbildas kring. Nej. Men de får sin inspiration någonstans ifrån. Ja. Så också. Och ska vi gissa på att det är de här stora globalistintressena igen? Jag tycker det är ingen vågad gissning, så det är det. Ja. Ja, det är ju konstigt. Och han är anställd som forskare på Karolinska, men han deltar också i nazistiska NMRs interna chattar också. Ja. Men nu är det ju, var det ju så konstigt det där. Vem är det som är inne på de här interna chattarna? En forskare på KI. Jo, men hur får tidningen ta på dem? Det är ju sällan någon i chatten som läcker kanske. Ja, men det... Eller också läcker någon annan för det ska läcka. Så jag menar, ta Karolinska institutet. Ta Knut Alice Wallenbergs stiftelse. Ta Tyska nationalsocialistiska partiet. Ta rasbiologin. Ta DNC. Alltså... Det som var just alltså Demokraternas nationella konvent. Alltså. Och ta Lenin. Med kostymen från pub och pengarna från Arvid Lindman. Vad fan kan det här vara för någonting nu? Vänta. Och dessutom... Det är en anställd forskare på Karolinska som deltar i nazist. Ja, så får man visa upp då den här tyrrunan också för säkerhets skull. Ja. Krossa homolobbyn, skrek Öberg och gänget på Almedalen. Nej. Trots att han har sånt igenom. Nej. Du måste prata om sår och så de där. Det är de som betalar liksom allting. Så du tar prata om rätt saker nu. Inte på det där sättet kan du inte hålla på. Det är... Men det är klart att han hade lite sår. Han kanske hade betalt av sår på samma. Ja, kanske. Ja, igår tror jag det var i alla fall Raoul Wallenbergs dag då, och Stalins dokument verkar intressanta i tiden. Faktiskt. Ja. Får jag se, Raoul kommer att komma upp. That's it bara. Ja. Faktiskt. Ja. Ja, det där är märkligt. Och NS då, Gemeinschaft Kraft Durch Freude, Germans for Strength Through Joy, var en tysk NSDAP-styrd organisation då i nästa Tyskland. Och ja, det var del av den German-Deutsche Arbeitsfront. Deutsche Arbeitsfront. Och ja, vad ska vi säga? Alltså, den nationella arbetskraftsorganisationen. Ja, så här var man ju nazisterna, de var socialister. Men det här var ju väldigt konstigt. Alltså, dessutom har Kamala Harris gått till val nu på joy, liksom. Det ska vara joy, allting. Glädje, liksom. Jaha. Okej. Ja.
Blir inte det här lite konstigt? Det är gott faktiskt. Det ja. Det glädjer. Ja, precis alltså. Ja. Och naturligtvis skvaderns ledning i skarp kritik mot kommunen i Sundsvall. Och det är klart att... Det. Egennyttiga anklagar egennyttiga. Ja, och det kommer visa sig att de har med största säkerhet eller sannolikhet så är Bolagsverket inblandat också i det här. Och dessutom så finns det kickbacks i det här. På beslutsfattande nivåer. Ditt. Ja. Och det är också högst troligt att vi kommer bli varse om det. Ja. Det är dokumenterat här också. Ja, det är det. Faktiskt. Inte så, bara i Ukraina som det dokumenteras. Och Donald Trump beskyller Kamala Harris Joe Biden för det här mordförsöket. Visst, han tycker ju de har del i det. Alltså. Ja. Och han, ja, om man lyssnar på det, vad ska man ha? Ja, visst, jag håller med honom. Ja. Liksom, vad fan finns det att säga? Man får ju vara gursvensk och säga emot det där. Mm. Bedrövligt jävla svenska alltså. Ja, och den ryska presidenten Putin säger att tiden för tålamod är slut. Ja, gör det. Ja. Lagom till det amerikanska valet. Ja då. Och nu kommer det ett lömskt myggvirus. Det lömska myggviruset. EEE heter det. Ja, men det var alla vart i USA. Ja, men det kom ju direkt till Umeå. Det är inte helt möjligt faktiskt. De snabbaste myggorna i världshistorien. Ja. Ja. Ja, här är det fan alltså. Ja, jag vet inte. Det där är... Ja. Det måste tydligen bli rätt korkat alltså. Ja, absolut. Man kan väl bara konstatera att just sådana här moskitosarna som är blodsugande, parasitliknande saker, så de är ju jävligt tacksamma för biovapenkrigföring. Ja. Men så är... Och det har nog inte missats. Nej, men det funkar inte lika bra längre att slänga in pestlyckade likarna i städer och sådär, eller ge folk pestsmittade filtar och sånt som indianerna fick. Så kommer Anders Lindberg här. Hurra. Naha, vi har låtit nazisterna hålla på allt för länge. Alla vet att deras mål är terror. Det finns få starkare symboler än kyrklockors klang. Sen 1000 år bjuder de in till gudstjänst och livets stora ögonblick. Ett barn döps, ett par gifter sig, eller när vi tar farväl av en älskad familjemedlem. Ring, klocka, ring i den bistra nyårsnatten. Ja. I forna tider varnar klockorna även för analkande fara, för skogsbrand eller främmande härar, för död och farsot. Därför visste Svenska kyrkan i Jönköping vad de skulle göra när nazistgruppen Svenskarnas parti demonstrerade i staden på 1 maj 2014. Man kan vara helt säker på en sak när man läser den här. Det är att Svenskarnas parti spelar med i det här spelet på ett sätt som de inte är medvetna om, tror jag. De flesta på gatan där. De är kraftigt blåsta helt enkelt. Mm. Ja, de skulle veta att de själva, eller deras gäng, har samma finansiär som den här homolobbyn de stod och skrek om. Antifa, Soros och så vidare. Det ringde i klockan och slutade inte. Klangen hördes i slut i hela Sverige. Det var 75 år sedan Svenska kyrkan gjort något liknande när andra världskriget startade. Jag kommer att tänka på klockorna i Jönköping och i Sverige enades mot nazismen då. För 10 år sedan Aftonbladet idag publicerade Frida Sundqvist reportage om nordiska motståndsrörelsen NMR. I hemliga chattar skrev aktivister om hur justitieminister Gunnar Strömmer borde mördas. Chattarna fylls av antisemitism, hyllningar av Adolf Hitler och hat mot homosexuella, bland annat. 2014 var människorna fortfarande chockade över nazisternas framfart. Nazister, på riktigt. Men som åren har gått har nazisterna flyttat fram sina positioner.
Namnen växlar. Svenskarnas parti kollapsade. Tack vare Anders gedigna insatser. Mm. Så var det, ja. Sedan blev Nordiska motståndsrörelsen den dominerande gruppen och nu har även den splittrats. Nazisterna i chattarna som Frida Sundqvist. Ja, det är tack vare Anders det också. Ja, Öberg och gänget tröttna helt enkelt. Ja, nazisterna i chattarna som Sundqvist grev fram är rejält uppretade. USA terrorstämplade NMR i somras. Det är därför de tycker att justitieministern borde mördas. Ja. Tänk om det är så att det är så att NMR har finansiering någonstans ifrån. Eller har haft. Och kan det vara, för det var Öberg som fick i alla fall sitt konto fryst, var jag för mig. Han var en av tre, ja. Och dessutom tror jag det kommer leda till fram till annat när det gäller frysta konton. Kan det nog göra. Som kommer drabba Antifa kanske, BLM och kanske rent av Expo. Alla sådana där Soros-finansierade. Ja men typ alltså. Ja. Den 11 november 16 detonerade en bomb utanför syndikalisternas lokal i Göteborg. 5 januari 17 detonerade ännu en. Denna gång utanför ett flyktingboende i Västra Frölunda. Och 25 januari 17 hittas ytterligare en som inte sprängdes vid Lilleby camping. Bomberna kunde senare kopplas till aktivister i NMR som utbildats i Ryssland i dessa terrormetoder. 17 och 18 slog Nordiska motståndsrörelsen systematiskt sönder mycket av politikerveckan i Almedalen. 49 förundersökningar om bland annat hatbrott, misshandel, skadegörelse inleddes, men det mesta lades ner. Vad blev det något fält överhuvudtaget? Ja. Och så där håller på. Valåret 22 mördade psykiatrisamordnaren Ing-Marie Wieselgren på öppen gata under politikerveckan i Visby av en tidigare aktivist i NMR. Ett annat tilltänkt mål var centerledaren Annie Lööf. I april i år angreps ett möte med Vänsterpartiet och Miljöpartiet i Gubbängen av maskerade gärningsmän. Röd rök spreds och människor misshandlades. Det mesta talar för att det är en ny generation nazister som nu kliver in på scenen. Och ja, det var ju jättekonstigt därför där fanns ju Mattias Våg. Och han har ju med Antifa att göra i alla fall. Och Expo också. Han är en av de som är misshandlad med. Ja. Någon som rörde vid honom nästan. Ja. Och det var säkert mitt fel om man får säga det själv. Får han ju säga det själv så kan det vara så. Ja. I april i år angreps ett möte med Vänsterpartiet och Miljöpartiet i Gubbängen av maskerade gärningsmän alltså. Ja. På arbetarrörelsens dag i år trackade sig aktivister från Nordiska motståndsrörelsen flera första majtåg och angrepp människor. På Prideparaden i Stockholm stod de hotfullt på en bro och tittade ner på tåget som gick längs Kungsgatan. Ja. Det tittar man hotfullt. Ja. Vem har vi gjort det om en blick är hotfull eller inte? Nej, jag vet inte. Han är så jävla trist. Ja, men det alltså den här jävla Ojsan Skojsa är ju inte bättre från sig. Jag la in, han skrev ju också en artikel om nazisterna idag. Jaha. Det blir ingen som kommentarer. Jaha. Men vi ska inte läsa den det heller. Nej. Jaha. Jag orkar inte läsa om helt enkelt. Jag orkar inte lyssna på dem. Nej. Jag vet inte. Men en anledning för mig egentligen att lyssna det är om jag har någon människa här som behöver få lite klarat utrett och sen läsa det. Ja, men har man inte fattat att det här är riggade kulisser och det är samma krafter som betalar Ojsan Skojsan och Anders Lindberg som betalar för att de här gängen ska ställa till det. De har båda sidorna av den kulissen. De har både Antifa-sidan och NMR-sidan, vänster och höger. Det går inte att ha konflikter om man inte kontrollerar båda sidor. Så är det. Det är bara så. Mm. Ja. Och inte nog med det, de kontrollerar mitten också för säkerhets skull. Ja. Och blixten slog ner i Mekka-klockan i Saudiarabien där. Och det innebär alltså att nu är Thor arg alltså. Ja, och är det så kan man ju konstatera i så fall att den Mekka-klockan var just och kvar och blixten försvann. Ja. Ja, det var ju lite lustigt. Men det var ju en jävla schysst liten filmsekvens. Så, ja. Så med blixten.
Du måste ha sett det också, blixt ute till sjöss, bortom horisont. Ja. Helt svart och så bara hela horisonten, inte ett hjul hur man är. Ja, Livgardet har en nu Livgardesbrigad här igen. Och... Då så, nu kan ryssen komma. Men ja, vi får väl se vad som sagt, gendarmeri låter väl rimligt och det låter rimligt med förvaltningsassistans. Och det låter rimligt med en rätt så rejäl avfolkning av försvar. Det ska inte vara så många som inte har fattat vad det här handlar om. Det verkar vara extremt jävla dumt helt enkelt. Har man inte förstått vad det här är för spel och hur det har pågått längs hela resan här nu, då ska man, inte vara militär eller polis eller präst eller domare, åklagare eller någonting sånt här i någon som helst förtroendeställning. För man har belagt kategoriskt dåligt omdöme. Faktiskt. Jag fick dem. Ja, och en kvinna är död. Nu ett vikingaskepp kantrat på flera personer i sjönöd. Det var ju lite speciellt alltså. Och det visar sig att Dominion då använder då Huawei som cloud provider då alltså. Moln. Ja. Leverantör. Det där molnet förresten som Kamal, det finns ju, du måste då säga Kamal. Ja. Alltså igen, men alltså. Jag ser hon sån, det ser hon helt jävla fantastiskt. Ja, alltså jag, om jag skulle hålla på och planera för en sån här operation, då skulle jag väl påstå att jag skulle inte chansa. Nej. På de positioner jag kan undvika. Du har haft något emot att ha haft en Kamal. Nej. Ja. Ja, och... Nu finns det bevis alltså. Faktiskt, ja. På valet 2020 att Dominion-maskinerna... Ja, vad konstigt alltså. Det har väl funnits. Men ja, de är tydligen lite mer officiella. Ja. Ja. Jag vet inte. Ja, man vet ju faktiskt inte, hör du. Och Kreml kräver seriösa bevis mot den griptelegram-vdn. Jo, efter deras säkerhetschef gick ut och uttalade sig. Det händer ju inte varje år, så kan man nog tänka sig att de gjorde det. Och Zuckerberg dissade just underlivsporslinsadministrationen. Mm. Det gjorde han. Han erkände att han har minsann utövat censur efter påtryckningar från staten, ja. Ja. Mm. Underbart. Ja. Och Donald Trump ska ha debatt med Kamala Harris den 10:e. Och naturligtvis kallar han henne för kamrat. Kamala, han gjorde det. Han gör det, och det ska vi säga med en gång att det tror jag som ett tecken på att den här jävla kommunistmedlemskapet, det stämmer nog. Ja. Ja. Ja, det är inte så mycket att be för. Nej, men alltså först när man såg det så tänkte man, men så jävla dömt kan det väl inte vara. Men jo, och tack och lov för det behövs. Valk är ju eget. Ja. Precis. Och det är inget långt spel. Ja. Och så du var inne på tidsperspektiven, det är ju väldigt intressant när man gäller dem. Ja. Och om det stämmer så är hon ju helt fantastisk. Ändå, men Och Jimpa hänger på regeringen och höjer reduktionsplikten alltså. Han vet hur man gör folk glada. Ja. Det här var inte förra veckan och skröt så jävligt med bensinpriset. Jo, alltså. Vilken otur om alla det blev så här. Inga problem, man höjer 10 och sänker 2 så blir svensken glad och nöjd. Ja, men så. Om det var någon som trodde att det spelade någon som helst jävla roll i det här fippleriet. Ja. Men ser man inte det här klart och tydligt för vad det är? Det är rappakalja, det är dynga, det är bara blaj. Ja, och sen la jag upp det där
medlemsbeviset då. På Kamala Harris där. Mm. Mm. Ja. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Nej. Och som sagt, 238 tidigare republikaner ställde sig bakom Harris. Undrar vad han var gråd. Vad gammal han var och ställde sig bakom Trump då. Två har vi redan fått och det var ganska namnkunniga typ. Ja, var typ de som var bäst som jag tyckte i alla fall. Ja, absolut. Jag känner inte på rak arm. Jag är ingen demokrat. Nej. Mm. Och som sagt, Zuckerberg erkänner då att de har utsatt dem för utpressning så att säga och påverka valet. Ja. Ja. Ja, jag undrar hur det där har varit från början. Ja. Någonting hände troligtvis som sagt då. Ute på det var en botten. Ja. Faktiskt. Och det är ju en ganska, ja, vi har ju också Marcus Wallenberg med, som upptäckte AIRO 77. Mm. Borta på Stanford. Mm. Och vilka som var det där? Vilka var det då? I den delen? Är det namn som är med än idag inom de här AIRO-grejerna? Mm. Det är det faktiskt. Mm. Det får jag se. Och det var inte så långt efter att Marcus farsa hade gått då. Nej. Mm. Det är mycket med det tekniska. Mm, det är hög tid för det svenska folket att kamma sig och skaffa sig en ryggrad. Just. Det kan man säga. Absolut, ja. Mm. Men sedan det, ja visst, absolut, så är det alltså. Men även om du har ryggrad, men om du inte vet vad du ska stå för, så vet du inte vad. Om du inte vet vad, vad som har hänt, vad. Mm. Ja, frågan är ju vem som styr de enskilda bankernas prissättning på lån skapade ex nihilo ur ingenting alltså. Det är ingen fråga, det är centralbanken. Mm. Det är centralbankerna som är styrränta. Det är därför, för det fanns ju två namn, styrränta och reporänta. Men de har tagit bort reporäntan för det ska bli extra klart för folk som förstår vad det är som styr räntesättningen hos de privata bankerna. Ja. Mm. Ja, det där är lite löjligt. Och Thailand tänker välja Gripenplan. Jag orkar inte kommentera det knappt. Var det inte det vi läste? Att de hade några sådana som inte var flygfärdiga längre. Var inte det Thailand? Eller vilka var det? Nej, det var Sydafrika. Sydafrika var det. Så var det. Ja. Sydafrika var det. Thailand kanske inte känner till då. Nej, och inte sitt kungahus heller. Nej, så kan det vara. Det var någon minister som fick gå här om dagen just. Ja. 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 Och när båten, det blir bara konstigare och konstigare. Ja, det är faktiskt. Faktiskt. En osinnbara lustjakt. Ja. Det ska inte kunna hända. De är stenade. En förklaring var väl om masten hade brutits av, men det ska de tydligen inte ha gjort. Nej. Ska vara lång och hel och ligga där på botten. Om du vet, den är 75 meter hög den här jävla masten alltså. 72 visst. Ja, okej. Okay. Den var längre än båten. Ja. Och så uppdragbar kjul också. Mm. För kjul har hon ju, om hon nu sticker 10 meter, det är ju fan helt danslöst. Ja. Att sticka 10 meter. Ja. Mm. Och det är klart, är den sticker om 10 meter och ska det fan mycket till för hon ska ha mycket. Ja. Det kan man säga. Ja, och man varnar nu Vitryssland för att göra tragiska misstag under ryska påtryckningar. Och Joakim Paasikivi beskriver uttalandet som det skarpaste hittills från Kiev-regeringen till Vitryssland. Ja. Ja. Nej, jag vet inte. Han är ju bara för trött alltså. Ja, han är för jävla kaskarskiv. Ja. Han ska, fan, han borde gå på pension snart. Han skulle gå på pension här i slutet på sommaren. Ja, det var ju sagt så. Men att det här, han kom in som konsult och han tog extra mycket betalt och gjort. Ja. Hela det.
Ja, det verkar ju som man börjar planera för att reducera skadeutfallet då på kollaterala skador här. Och ett av de mer effektiva sätten att minska lidandet skulle ju vara en halv meter vatten i Kiev till exempel. Efter att man har stängt av elen. Då blir de upptagna där. Mm. Och gör inte så mycket sånt som de håller på med nu. Ja, det blir mindre tid till det i alla fall, det är helt säkert. Ja, helt säkert. Det är svårt att tracka. Det är väl en militär strategi det där. Alltså att se till att motståndaren får... Ja, vad säger man? Blir upptagen. Ja, exakt. Engagera deras trupper liksom. Ja. Det är därför du inte ska döda folk. Du ska skada dem. Ja. Döda du ens ligger han kvar där och alla fortsätter. Skada dem så får två stanna på hand. Det är exakt samma det är ju. Ja. Och en IDF-soldat och historiskt specialiserad på nazisternas folkmord blev djupt bekymrad under hans senaste besök i Israel. Ja, det blir svårare att motivera svåra Israels agerande och existens i nuvarande form. Det är så bara. Ja. Och man gör simuleringar av Kievs översvämningar nu och det lär ju vara det mest skonsamma sättet att neutralisera och passivisera. Watch the water. Mm. För det kan ju vara så att det finns väldigt mycket tunnlar också. Det är ju inte helt jävla omöjligt faktiskt. Det har ju visats en viss gräviver genom historien. Mm. Det var det de fan har gjort. Ja. Och Palestina kommer att lämna in en begäran om att gå med i BRICS. Ja. Mm. Ja, och de har ju stöd av Kina och Ryssland. Och ja, de har massor med stöd. Mm. För att få vara en nation. Alltså. Ja. En statsbildning. Och man har alltså inte slagit mot själva dammen då, utan till genom man har slagit mot den här kraft eller elkraftalstrande dammen då. Med turbiner och annat. Mm. Nej, jag vet inte, det här är ju liksom, vi har ju 100 faktiskt. Det är nog otroligt mycket det händer här. Ja. Eller ja. Men just... samtidigt är det samma jävla, det är ju liksom Ukraina hela tiden från lite olika. Ja. Det är Ukraina, det är Kursk. Men det är, vad ska man säga? Det blir mer och mer intensivt. Alltså. Ja. Mer och mer information hela tiden. Ja. Skruvas på. Och J.D. Vance säger att han inte tycker man kan beväpna Ukraina på obestämd tid. Det är dags för EU och NATO att fokusera på Ukraina så att USA kan fokusera på Kina. Ja, och det är, alltså det är också någonting jag tycker som... Det verkar vara läge nu för kulisserna och komma upp för skärskådningen. När kommunistkulissen då med kamelen och judekulissen är på väg upp definitivt också. Ja. Och medan med judekulissen, då kommer egentligen hela religionskulissen naturligtvis, va? Mm. Ja. Och med det andra så... Det med Ukraina, liksom, det kommer ju... Vad ska man säga? Det kommer hela djupa staten kulissen. Ja. Faktiskt. Det hänger den här ihop. Jag har sagt det förut också att USA kommer skylla på Kina och Kina kommer att peka. De har redan sagt någonting. Man har sett att tidens svårigheter beror på. Ja. Man kanske kommer att upprepa det. Man vet ju inte. Nej. Ja, jag vet det fan. Det verkar som att det måste till ordentligt med krigshot. Ja. Faktiskt. Det kommer vi få. Ja, så är det ju.
Och det med din... kommer bli så smäll någonstans också. Upp i luften förhoppningsvis, utan ovanför håven. Ja. Det lär nog bli. Det lär det bli, ja. Faktiskt. Mm. Det är andra tider och som sagt Tulsi Gabbard, ja, backar upp Donald Trump. Hon och Kennedy junior och hela familjen Kennedy tyckte ju att det var ju för jävligt att han gjorde det. Ja. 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 Det var ja, lite tråkigt att se. Ja, jag vet inte. Jag tycker man ska inte göra så mycket väsen av det där med de kopplingarna faktiskt. Man får se dem som individer faktiskt. Ja, ja, definitivt. För det är faktiskt det de är. Mm. Ja, ja, med det Conny så har vi gjort det här idag. Ja, det är så här, jag sitter och bläddrar. Det är helt på sådär, men ja. Ja. Inget som nej. Och migranter i Japan. Ja, precis. Och det kan man väl säga, det är inte så många länder som har varit mer rasistiskt sinnade än Shinzo Abes morfar liksom och så vidare. Nej. Och så har ju Japan haft den demografiska utvecklingen de har haft. Ja. Men nej, till en läge avsluta och tacka för idag kanske. Ja, och ja, senast på fredag är vi tillbaka alltså. Det är ju rätt mycket och det kan ju hända stora saker väldigt snabbt nu. Alltså. Och... Det händer stora saker väldigt snabbt hela tiden. Ja. Och Vladimir Putin då säger vad han säger och det gör Lavrov också. Alla säger vad de säger nu. Mm. Ja, kära vänner. Tack för visat intresse. Så hoppas jag vi syns på fredag igen, för det är dags för ett fredagsmys och så får vi önska er en trevlig piglördagkväll. Absolut. Tjingeling.